Tack så mycket för det. Under den här pressträffen så har faktiskt Vänsterpartiets Nooshi Dadgostar twittrat. Jag ska läsa den här tweeten för er. Hon skriver det blir en förhandling under hot där hyresgästerna förlorar. Det här är oseriöst och det är politisk teater för att förhala processen. Ta ansvar för landet och stryk punkt 44. Så har hon alltså twittrat nu under pressträffen. Stefan Löfven, vad är din kommentar på det här? Att kalla en förhandling mellan bostadsmarknadsparter för teater, det förstår inte jag. Vi har en men... modell på, på, i Sverige som vi är väldigt stolta över att parterna på, i olika sektorer, på arbetsmarknadsområdet är det här är det, det bostadsmarknadens som får en möjlighet att sätta sig ner och, och förhandla. De får själva svara på huruvida de vill göra det. Men att då... I, att politiken då skulle säga nej, det får inte ni göra. göra. För oss är det viktigare att ställa till med en politisk kris. Det är, väldigt, det är inte ansvarsfullt. Men Det låter ju inte på Dargostar som att det här är en lösning som Vänsterpartiet kommer att acceptera. Vad tänker du om det? Vad är nästa steg? här? Kan ni sträcka er längre? Först så får de... Nej, nu har vi kommit överens om det här. Det här, det här var precis det Vänsterpartiet krävde. De krävde att bostadsmarknadens skulle få sättas ner och förhandla. Nu säger vi att bostadsmarknadens får sättas ner och förhandla. Och då blir det väldigt konstigt om man då säger nej. Nu tänker vi inte acceptera det. Om det är en, någon dag för sent eller vad. Alltså, Sverige vi är fortfarande inne i en pandemi. Vi har en svår situation i vårt land. Och då ta ansvar för att, att försätta Sverige en svår politisk kris på en processfråga där det är fullt naturligt, som vi alltid brukar göra, att parterna får en möjlighet att lösa frågan, som alla i grunden tycker är rätt. Då, och gör man inte, Accepterar man inte det från Vänsterpartiets eller någon annan, då är det frågan vad är det här egentligen? Då är det kanske inte så fråga utan det är något annat. Och jag vet inte. Det, li det ligger ju också ett väldigt tungt ansvar nu på Nooshi Dadgostar att eh, leva upp till det hon faktiskt krävde i förra veckan. För nu är det ju ett nytt skifte i svensk politik där Vänsterpartiet har valt att kroka arm med Sverigedemokraterna och rösta på Sverigedemokraternas initiativ. Nu har vi ju gemensamt här idag från januariavtalet fyra partier landat i att öppna upp för möjligheten att bostadsmarknadens tre parter ska kunna förhandla. De ska kunna komma fram till gemensamma förslag. De förslagen kommer vi att genomföra under under den här mandatperioden. Och det finns en skarp tidsgräns för just detta. Och det här är ju helt i linje med eh, det som eh, Nooshi Dadgostar sa i förra veckan. Eh, vi har inte haft några förhandlingar med Vänsterpartiet på det här området, men vi har haft förhandlingar inom januariavtalet och har gemensamt landat i att för oss är det viktigt med reformer på bostadsmarknaden. Men det är också viktigt att bostadsmarknadens parter får en möjlighet att se om de kan komma fram till något bättre. Mm. Nu låter det ju då på vänsterledaren som att eh, den här lösningen inte kommer accepteras av henne och hennes parti. Hon skriver ju också att eh, ni borde stryka punkt 44, det har ju varit ut och sagt tidigare. Finns det på kartan att eh, den här punkten i januariavtalet stryks? För att då se till att det inte blir en misstroendeomröstning där Stefan Löfven fälls? Ska jag svara? Ja. Alltså det är ju helt upp till Nooshi att eh, göra vad Vänsterpartiet vill i det här läget. Men vi har ju eh, landat, efter fyra månaders regeringsförhandling, landade vi i en konstruktion eh, vad gäller januariavtalet som möjliggjorde för eh, oss att tolerera den regering som nu sitter. Eh, det är ju samma mandatfördelning Idag. Nu har ju Nooshi valt att kroka arm med Sverigedemokraterna för att fälla den här regeringen och eh, i ett väldigt osäkert politiskt läge skulle jag vilja säga om hur ett utfall i så fall skulle kunna bli. Eh, vi har lyssnat in den kritik som eh, många, men också Nooshi har framfört på, på processen och presenterar nu en gemensam linje framåt om hur bostadsmarknadens parter ska få ett stort inflytande och möjlighet till förhandling inom en skarp mm. tidsgräns. Jag tycker att de bör begrunda detta. Eh, är det så att de trots det vill eh, kasta Sverige ut i osäkerhet, ja då ligger ett tungt ansvar på Vänsterpartiet och Nooshi Mm. Men Annie Lööf, för dig och Centerpartiet, är den här punkten och frågan ändå så pass viktig att regeringen kan falla på den? För oss handlar det ju om att Sverige behöver fler hyresrätter, fler, ett ökat bostadsbyggande. För oss handlar det om att se till att eh, också ta ansvar för en helhet som januariavtalet innebär. Januariavtalet innebär, är, innehåller ju många olika förslag som Centerpartiet tycker är viktiga, men också som vi tycker är mindre bra. Men vi står upp för helheten och så är det ju för alla fyra partier. Men det vi nu gör, det är att öppna upp för en annan process för att se till att bostadsmarknadens parter kommer att kunna vara med och påverka. Och det ligger ju i linje med vad också Vänsterpartiet, i alla fall i förra veckan, tyckte var en viktig väg framåt.